En av de viktigaste och mest angelägna romaner man kan läsa just nu, det är den unge poeten, dramatikern och romanförfattaren Johannes Anyurus roman De kommer att drunkna i sina mödrars tårar. Det här är en komplex berättelse med många bottnar. Den är på samma gång en rundmålning av det svenska samhället just nu som den är en skrämmande framtidsvision. Den berättar om ett Sverige där vi och domkänslan växer sig allt starkare och vad det i förlängningen kan få för konsekvenser för ett land. Vi möter tre ungdomar som en kall vinterkväll stegar in på en seriebutik i Göteborg. Och där ska en islamofobisk svensk serietecknare berätta om sina verk och sin verksamhet. Men de här ungdomarna, de tänker sätta P för det här. De har bombbälten på sig och de har vapen med sig. Men mitt under det som ska bli ett terrordåd så känner en av ungdomarna, en ung kvinna, att det är fasansfullt fel att begå det här. Det är fel därför att det kommer att få långtgående konsekvenser. Konsekvenser som hon och hennes kamrater inte alls har tänkt på. Hon försöker avbryta det här terrordådet och det går inte alls bra. Många, många år senare så ber hon att få träffa en ung muslimsk författare. Och när han kommer till den rättspsykiatriska klinik där hon vårdas så berättar hon en märklig historia för honom. Hon kommer från framtiden och den framtid hon har skådat är fruktansvärd. Och hon kommer för att berätta och för att varna. Men vem är den här kvinnan egentligen? Det här är en roman som ställer många frågor, som inte har några svar, men som får oss att tänka. Jag tänkte att jag skulle läsa en bit ur romanen. Och det är just mötet mellan den unge muslimske författaren och den här kvinnan som har utfört ett terrordåd som skildras. Jag ledsagades av vakten genom korridorer och trapphallar. Mötet skulle ske i ett rum som annars användes för gruppterapi. Jag såg henne genom en ruta av säkerhetsglas redan innan jag trädde in. Hon satt orörlig i en klossig formgjuten plaststol, klädd i en grå tröja vars uppfällda huvud halvt dolde en svart åtsmitande hijab. Hon var svullen kring ögonen, vilket jag antog berodde på en eller annan medicin. Mina steg ekade mot plastlaminatgolvet. Vakten gick ett par steg bakom mig. Jag hade en känsla av att närma mig avgrunden. Jag ville vända om, resa hem. Det var knappt 2 år efter attacken mot Hondos. Flickans huvud var aningen sänkt. Enligt det pass som hade återfunnits i Amins lägenhet efter attacken var hon en belgisk medborgare. Amin hade kallat henne för Nor. Men enligt passet hette hon Annika Isagel. Vakten öppnade dörren med sitt passerkort. Rummet luktade rengöringsmedel och en kamera av äldre modell, en tidig digitalkamera, stod på ett stativ i ena hörnet. Läkaren som skrivit och bjudit in mig eftersom flickan hade läst mina böcker och bett om att få träffa mig var inte närvarande, vilket jag fann en aning anmärkningsvärt. Hon lyfte blicken. Dagsljuset strilade genom de förstärkta säkerhetsglasen, urblekt och grunt. Det föll över hennes slitna, bylsiga kläder, över hennes panna och kinder, över den sammanbitna, koncentrerade munnen. Och jag vet inte vad jag hade förväntat mig, men inte att hon skulle gråta. En mördare som hade spilt blod i min religions namn. En demon som stulit mitt ansikte. Hon grät ljudlöst när hon tittade på mig.